svår uppgift, men har du löst sådana förut? Jag löste ju lite av en liknande uppgift på Skellefteå innan vi 75-spelet näst senast. Vi får se hur det går idag. De är iväg. Det är nummer 4 Special Major som öppnar alla snabbast, tar sig förbi med ett Santis Cocktail. Där finns också nummer 2 Jamie Oliver. Om jag lät lite tvekande första sekunderna så trodde jag det var omstart för ett tag. Jag fick ett missljud göra. Nummer 10 Corrupted har fått en bra start ifrån tillägg också. Finns först utvändigt, har i sin rygg 9 It's Showtime Sass. Ja, jag tror att Berg startar på testa mot ledningen. Santis Cocktail kör dit nu, men det känner jag Robert Berg rätt. Så det är full fart framåt som gäller nu mot ledningen. Han nöjer sig inte med utvändigt och det blir nog den ledningen om en lite stund. Och Tio Corrodi har sett ruggigt bra ut i de senaste starterna. Det har varit en våldsam utvecklingskurva på honom med en 15 första 500 meterna. Det ser ut som att det är utdragen körning, men båda de här toppkuskarna är väl införstådda med vad som ska hända och det görs ingen någon riktig brådska. Nej, vi ser att Baxterman också hamnar bra på i tredje utvändigt. Så det händer på helande utvändigt. Sarti Petter har ju Ellenersson dragit med It's Showtime Sass. Utvändig position för den i 2,5 varv. Det är ingen höjdare. Och nu kommer ju faktiskt Antonio Trott och kan frälsa Västerholms som ledare från kör. Nummer 11 Antonio Trott som är enbart stark. Apropå It's Showtime Sass. Tränas utan Niklas Västerholm som har 4 hästar med i loppet faktiskt. Jämnt tempo 15,5 första varvet när 11 Antonio Trott tar plats på utsidan. Ledande nummer 10 Corrodi där bakom ett Santis Cocktail. 4 Special Major finns där. Andra par utvändigt då för 9 It's Showtime Sass. Sen följer 7 Sir Henry Peel. En häst som du känner mycket väl som du har vunnit lopp med, Patrik. Ja, han är jättebra de lagarna på topp. Han hade ju varit chanslös mot de frekvaraten senast de möttes. Vi får se hur det går idag. De frekvaraten har ju långt fram, men samtidigt så vet vi vilket tung spurt han har. Det vi vet säkert att många kommer gå ut fram för så Rickard Skoglund lär göra någonting ungefär varvet kvar för att ha med utgången att göra. Ganska jämnt tempo, man till och med dämpat lite grann som det ser ut med 10 Corrodi där framme, tidigare amatörtränad. Men så valde den tränaren och ägaren att sätta hästen i proffsträning i Robert Berg och lämna över ansvaret helt enkelt för att han just skulle hitta de här växlarna som han har gjort. Ja, han har verkligen växt i kostymen. Han är mycket mer spänstig i sitt steg och kan läsa bättre nu för tiden och det är en enorm utveckling han har gjort hos Berg. Nu kommer Rickard Skoglund, tidigt avancemang, redan 1400 meter från mål och Niklas Westerholm går ut framför med Speed Delicious. Nummer 14 som är Niklas val utav hans 4 då. Får ut framför sig också nummer 8 Baxterburg som går ner igen för att gissa. Han tror att det är lite roligt att provstarta Baxterburg. Jag tror inte att jag tycker att han kommer kunna trava som bäst om man ska ut i spåren under slutvarvet. Så Kitzer måste köra på chans. Jag förstår honom där. För travet var inte alls med honom i provstarten. Och han springer fortfarande och tackar till lite när han springer i steget. En 16 första 2 varven. Nu har man bara 800 meter. Hem 9. It's Showtime. Sassi på gång. Drar med sig stallkamraten 14 Speed Delicious som får det perfekt serverat. Där bakom 13 om trackpiraten. Ja, exakt. Piraten passar med det bakom Speed Delicious som ser fin ut i rygg på stallkamraten i Showtime Sass. Berg har fullt spel framme nu med Corroded. Väldigt, väldigt öppen upplag av Charlie Mills Race med 550 meter kvar till mål. Kolossalt kompakt. Det är ändå 14 hästar. De rymmer sig inom en rymd av 4 längder ungefär. Nu kommer de trackpiraten via fjärde. Rickard Skoglund skickar det som går när de stannar framför. Trackpiraten går ruskigt bra in i kurvan. Har avväpnat dem redan med 350 meter till mål. Vem ska kunna utmana? 12 Red Rit försöker liksom nummer 6 skadesmirakel. Ja, men se hon är ute. Hemmaplan. Det är ett tvick. Det är Rome och det är alltså Dalarnas stolthet som äter upp loppet. Det norska upplaget orikt och då kan man flera händer i loppet. Vilken häftighetsutning. 13 om trackpiraten är på väg att avsluta den här omgången. Han är favorit och det kommer ändå att ge stora pengar på V75. Det här satt skönt för Rickard Skoglund. 13 om trackpiraten. Wow. Ja, det var ju häftigt. Och vilket lopp det blev. Vad som hände där? Det är helt plötsligt så ledde han med 20 meter. Jag hann inte med. Men han tog högertön. Det var inte så bra. Eller var det det som Micke säger, att han blir så lång, att han blir sträckt? det var en riktig... Han växlar dem på några steg, så var det liksom... Det var klassblandning då. När de andra hade kört klart, då körde han och så small. Rickard N. Skoglund som bidade sin tid, rider ut sin häst och då står de andra stilla. Ja, i det här läget då... Det
var ju många med chans där tyckte jag. 500-600 kvar. Oj, vem ska vinna? Och där är den och där är den. Och så var det bara en häst där. Krockar de ihop där? Det är det fast du när ditt showtime fast galopperar i Färla Lundsson. Men han, vi vet, vi är ju vana med att de där vita tussarna är över rören. Men sen har han en tillväxt där vid sidan av ögonen, det norska huvudlaget som man kan dra ner. Jag undrar hur trött han är egentligen. Nej, han gick för fullt i 200-300 meter. Sen lufsade han ju in i mål här. Vi lyssnar med segerkusken hur han mår efter det här. Rickard N. Skoglund bland annat. Ja du Rickard, Stimmen undrar hur du mår nu efter den här segern. Det är fantastiskt kul att först och främst få chansen att ha en sån väldigt skott och jag är mycket tacksam för det här. Och sen att jag sätter dit honom också, det känns så mycket skönt som jag vet man kan leverera. Men hur tänkte du taktiskt då? Du är redan på 1300 kvar, långt för hand, det var många, många framför dig. Ja men just det här, jag kan inte vänta för länge, det får jag alla framför mig. Men jag vill ju spara hans bil så länge jag kunde. När jag sedan tog ut honom på långsidan där så växlar han på några steg för det. Enorm individ och det är mycket imponerande att de har lyckats ha honom så lätt infattning i hans ålder. Det är otroligt fint tränararbete. Ja, det får man säga. Hans Erslenberg har gjort det väldigt bra med omtäckteraten. Men Rickard, din framtid, det ser väldigt ljus ut. Jag får hoppas det här, för att man fortsätta köra sådana här fina hästar så är det inte så svårt. Va? Det var ju bara passagerare, så får jag säga en lördag kväll dig här. Ja, idag var det ingen passagerare. Snygg styrning. Grattis. Stort tack. Hans, vad tänkte du när du stod vid sidan och såg den där svepningen? Ja, det var häftigt. Nej, jag vet inte. Det såg ut att vara väldigt långt fram, men det stämde med ryttarna på slutet här inom. Han gick ju tid och det är fantastiskt. Bra kört och på alla sätt och vis. Ja, vilken häst. Ja, och han fortsätter bara att imponera och övertyga. Går du prata i termer som att han bara blir bättre och bättre? Ja, det känns faktiskt. Och jag sa så efter vändningen idag. Jag skulle ha nästan varit med en guld, sa jag, när han håller med dem där också. Han var så jäkla fin. Vad blir det framöver? Ja, jag har ingen plan just nu, men det behöver man inte ha. Han bara levererar ändå. Bara levererar. Ja, det är en fantastisk hus. Jag är full av undran. Till mina kyrkor med dig. Grattis. Tack så mycket. Han fyller ju 11.